Hejsan! Välkommen till Franchise-möjligheten med Osteostrong. Robert Axelsson heter jag, står här med min kollega Jonas Forsberg. Och vill egentligen välkomna er till den här möjligheten och kort introducera varför det är en så fantastisk möjlighet för dig att ta del av den verksamheten som heter Osteostrong. Så att jag tänkte lämna över kort ordet till dig Jonas, som har då drivit vår första enhet i Sverige sedan vi öppnade för nästan 3 år sedan. Lite kort berätta vem det är och vad är det för plats Osteostrong är egentligen? Ja, tack Robert. Jonas Forsberg heter jag och jag är ju då superstolt delägare tillsammans med Robert. Och som Robert säger har jag fått äran att leda vårt första center här i Sverige i snart 3 års tid. Det har varit en otrolig resa personligen. Det är en utveckling man gör med sig själv när man jobbar med Osteostrong. Det är en enorm resa du gör tillsammans med dina medlemmar. Inte bara fysiskt utan i det här mötet med medlemmen varje vecka så händer det väldigt, väldigt mycket. Och att få vara med på den resan och se en människa förvandlas från smärta till att se möjligheter i livet till exempel är enormt. Utbildning finns idag på området och den 3 års erfarenhet som jag besitter gör att jag på ett tryggt sätt kan hjälpa dig att hjälpa våra medlemmar. Så att i lugn och ro så kommer vi utbilda dig på alla nivåer för att kunna leda ditt eget center och ta hand om din personal. Efterfrågan är enorm på det vi gör och den växer egentligen för varje dag som går. Så att vi behöver fler center i Sverige. Absolut. Samarbete med läkare, sjukvård och forskning ligger vi i startgroparna i nu med en fantastisk stor och fin studie som kommer ske här i Sverige. Och alla dörrar som det kan öppna för oss kommer du få lära dig att förstå när du träffar oss och pratar mer med oss. Det är ju en patenterad icke-medicinsk teknik. Det innebär att du kommer få jobba med någonting som de flesta aldrig hört talas om. Och du kommer få gå i först i ledet att vara med och utveckla den här produkten i Sverige. Det bör vara någonting som inspirerar dig. Så 3 års erfarenhet sitter vi på idag och den har ju delvis prisats. Det kan vara ändå viktigt för dig att känna till att vi bland annat har prisats för vår förmåga att marknadsföra och sälja våra medlemskap. För det spelar ju ingen roll hur god produkt du har om du inte kan sälja den och få den att synas och höras. Så att, vi är jättestolta över den resan vi har gjort. Vi har blivit belönade för just den delen att vi kan växa väldigt snabbt och även då att vi har haft möjlighet att dela med den här kulturen och utbilda andra. Vi har hjälpt många center runt om i världen att öppna upp framgångsrikt och det är det vi är så fantastiskt stolta att kunna ta till Sverige nu. Så att, med den korta introduktionen så kommer jag ta er igenom all information som du behöver veta för att lära dig mer. Och så ses vi förmodligen inom oss här inom en snar framtid. Tack så mycket och välkommen. Välkommen. We are at the crossroads of a new age. Today we value health and understand the benefits of wellness in ways generations before us never could. We are at the dawn of new discoveries, treatments, and even a robotics revolution. We've made strides in scientific advancements, giving us insight to human peak performance and how our bodies function best. All of this is converging in some of the newest and most amazing tools to help humans become stronger, more powerful, healthier. New technologies and formulated lifestyle changes based on science that help the human body be a better version of itself is called biohacking. Biohacking is the future of human existence. It is the process of changing your lifestyle and scientifically changing your body to feel and function at its best. With biohacking approaches and advanced technologies, you can transform your body to feel more energized, regenerate faster, and even reverse the hands of time, gaining new vitality. You can be a version 2.0 of yourself. The same person, but better, physically enhanced, more youthful, and stronger. Allowing you the freedom to live life to your fullest. Freedom is here. Freedom is now. Freedom is Osteostrong, the ultimate biohack. Osteostrong allows you to strengthen the foundation of your body. Most of us consider strength to be about how much we can lift.
But our bodies are not built on muscles. Our foundation is actually our skeletal system, our bones. That is why OsteoStrong is focused on our skeletal system. Because it's our foundation, our chassis, and what our bodies are built on. You can increase bone density by placing pressure on the bones. And by doing this safely with the OsteoStrong equipment, you are able to put the proper amount of pressure to stimulate osteogenesis. We have four different machines that are part of the Spectrum system. We have the upper growth trigger, which uses the muscles of the upper body, and then there's the lower growth trigger, which is for the lower half of the body. And then we have our core growth trigger, which is meant to increase the strength of the abdominal muscles. The last is the postural GT, or growth trigger, and that helps with the spinal cord. It was one of the first physical medicine products where you can take high-performance athlete or deconditioned elderly person. That's the whole spectrum, and massively affect their physical performance, the feeling of their health when they're walking into the grocery store, carrying grocery bags, or breaking a world record. With just 60 seconds of effort, one time per week, you can transform your body. We call this skeletal strength conditioning. As a physical therapist, I constantly get clients who come in to strengthen up their muscles. They have injuries and they keep having repeat injuries. And if the foundation is weak, they cannot build on that and they will keep coming back to me. So when we found out about OsteoStrong, it was like, yes, this is it. This is the foundation, and you can't build unless you have an awesome foundation, and this is it. Strength is freedom to me. It's the freedom to be able to now hike, to dance longer, to stand for the whole day and not worry about pain. It's being pain-free, and that's the best part about everything I've gotten out of this system. You can increase your pure power, improve your posture, your balance, and eliminate aches and pains. Not only will you feel stronger, you'll be able to do more, prevent bone aging, and ultimately unleash the freedom to live the life you deserve. OsteoStrong. The ultimate biohack. Så, välkommen tillbaka. Nu har du fått en liten känsla, skulle jag säga, av hur häftigt det är med OsteoStrong och hur effektivt vi kan hjälpa människor. Så att nu ska vi dyka in och kolla närmare på franchise-möjligheten och lite mer. Vad är det du tittar på just nu? Så att vi först och främst så vill jag att vi är tydliga överens om att kärnproblemet som vi kan lösa med vår unika metod är osteoporos och benskörhet. Och det är den tysta folksjukdomen, det är en av våra tids största hälsoutmaningar. Så det här är något jag vill att du verkligen förstår och lär dig mer om. Att det här är någonting som kommer drabba 50% av kvinnor och 25% av män efter 50 års ålder. Så att det är ett enormt stort problem nu, det kostar samhället väldigt, väldigt mycket. Och det är ett problem som bara växer och växer. Vi har en äldre befolkning. Vi blir mer och mer stillasittande. Så det här är något som vi som samhälle behöver ta hand om. Och här har OsteoStrong en unik lösning. Så det är någonting väldigt, väldigt viktigt att ta med dig i din utvärdering. Och som vi såg i videon, The Ultimate Biohack kallar vi det här. Och det är då ett extremt effektivt sätt på kort tid kunna påverka din fysiologi och din kropp. Och som vi ser här, varje vecka, varje månad, ökad energi, ökad bendensitet, muskelstyrka, balans, hållning, alla de här fördelarna. Och vi ser att vi minskar smärtor i kroppen, vi förbättrar balansen och minskar risk för skador. Och även på den nivån att vi ser att blodglukoset går ner för att vi får en effektivare muskulatur. Så det här är enormt många fördelar som vi ser för våra medlemmar. Och sen har vi huvudrubriken som är en stor del av vår vision då, att vi ska kunna ta hand om benskörhet och vi ska kunna erbjuda en icke-medicinsk metod som är mycket, mycket effektivare än vad som finns möjligt där ute. Så det här är ju vad vi står för och här är en stor del av vår verksamhet och varför många söker sig till oss. Nu är det upp till dig att lära dig mer om vetenskapen. Jag skulle kunna stå här 1-2 timmar och gå igenom i detalj. Men det finns extremt mycket resurser på osteostrong.se. Kan du läsa mer om den typen av vetenskap som du är ute efter? Det finns kliniska studier, mycket att läsa. Du kan även gå in på den amerikanska sidan osteostrong.me och sen gå in på science där. Så det här blir en liten hemläxa till dig.
hitta svaren på de frågorna som du har. Och sen finns vi absolut tillgängliga där. Men det finns väldigt, väldigt mycket och det är forskningsbaserat som vi står väldigt mycket för. Så vi kommer komma in mer på det. Den här uppställningen tror jag att det är det viktigaste att ta med dig för att förstå då hur unikt är osteostrong. Och då tittar vi på området bendensitet och vi tittar på området vad är det som funkar, vad är effektivt. Och då har vi hela spektrumet i den här beta-studien där vi går från det allra värsta du kan göra för din kropp i allmänhet men även ditt skelett är att vara inaktiv och ha dålig näring. Då tappar du upp till 3-4% har vi sett. Och det är väldigt snabbt sätt att bryta ner kroppen, att inte använda den och att inte ge den rätt byggstenar. Det som är intressant är att när man börjar titta på att när kroppen får rätt byggstenar, vi tar rätt kalcium, vi tar rätt vitaminer, så är det egentligen ingen skillnad på de som är inaktiva och de som gör vad jag säger, lättare motion, det vill säga att promenera, att jobba på vibrationsplattor, jobba på en lättare typ av träning. Och det är här egentligen problematiken och lösningen finns. Utan det är först när vi ser högt viktbärande träning, tung träning med styrka, så ser vi att det har en positiv effekt eventuellt på bendensiteten. Och sen när vi tittar på det medicinska så finns det framförallt ett alternativ som heter bisfosfonater och hur den kan då stötta under en kortare period en uppbyggnad av just bendensitet men kanske inte benkvalitet. Det finns då anabola droger som kanske inte är så vanliga i Sverige, men det är vid väldigt grava fall av benskörhet så finns det den hormonella hjälpen då. Men det är det här som är häftigt. Om vi tittar längst ut till sidan så har vi osteostrong och den forskningen som görs på osteostrong stöttar det här mer och mer och mer. Att se att med den väldigt enkla icke-medicinska metoden som vi har, så dominerar vi de resultaten. Och det är det här som är så häftigt. Så att det här vill jag att du ska lära dig mer om. Det här vill jag att du ska känna att det här är det som sticker ut allra, allra mest när det kommer till vad osteostrong är unikt med. För att förtydliga det så kommer vi nu träffa en kär, kär kollega till mig och till dig också här i framtiden. Och en enorm resurs för osteostrong i allmänhet och framförallt här i Sverige då. Dr. Malin Nilsson, forskningsansvarig och egentligen då vårt bollplank mot det medicinska och en enormt viktig roll för att då ta oss i strång till den nivån där vi verkligen kan hjälpa alla som behöver det. Så Malin, jag kommer träffa Malin här inom några sekunder så kommer hon få berätta lite mer om sig själv, men jag vill att det är också en väldigt viktig resurs för dig som tittar på det här, att det finns fokus på forskningen. Det finns extrem kunskap och jag skulle säga utan att slå mig allt för hårt för bröstet att Malin är en av de absolut vassaste experterna i Europa när det kommer till benbiologi och skelettet. Så jag är enormt stolt att sitta med Malin i moderbolaget och att hon sitter här då som egentligen som en resurs för alla oss som jobbar med osteostrong. Så att vi ska prata lite kort med Malin och sen kommer jag tillbaks. Tack så mycket. Så hejsan, nu står jag här med Malin och jag tänker att du kanske snabbt kan introducera dig själv och sen ska vi prata lite forskning. Ja, Malin Nilsson heter jag. Jag är medicinsk ansvarig på osteostrong Sverige. Jag har forskat inom benskörhet i 15 år i alla fall. Och det jag började med var att jag tog fram ett benersättningsmedel tillsammans med en ortoped i Lund som heter Lars Lidgren och det här benersättningsmedlet säljs idag av Bone Support och det heter Cerament och man använder det ofta i benskörhetsfall där man då behöver stärka upp sitt skelett. När man får en krossskada så behöver man ersätta den här krossskadan med något benliknande och då kan man använda det här materialet som jag tog fram. Jag tycker det bekräftar väldigt mycket. Jag brukar ofta säga att det är en av Europas vassaste experter på skelett. Ja, kanske. Jag vet inte riktigt, men ja. Det känns i alla fall som att jag har gjort det här under många år och jag har en väldig trygghet i det, vad jag kan och vad jag inte kan. Ja, och det är väldigt mycket det vi fokuserar på också med osteostrong är att det ska vara forskningsbaserat. Så att om du kan dela lite till våra intressenter här, vad är det som är på G när jag kommer till vår studie med Karolinska?
Ja, vi kommer att göra en stor studie. Det kommer bli den största studien som är gjort inom det här området med träning och osteoporos eller benskörhet. Vi kommer starta i september nästa år, 2021. Och det kommer vara en grupp som får träna hos Osteostrong och så ska den gruppen jämföras mot en grupp som får träna med sjukgymnast. Och där sjukgymnasten kommer att instruera om de vanliga övningar som man gör idag i något som brukar kallas för osteoporosskolan. Det är 3 stycken läkare involverade från Karolinska och även en läkare från Linköping. Vi kommer att testa alla möjliga saker. Såklart kommer vi att ta DEXA, det är där man utvärderar bentäthet på idag. Och sen så kommer vi även att testa hårdheten på benet och det gör man genom att man sticker en jättetunn nål som är som ett hårstrå ungefär i smalbenet och då får man ett bra värde på hur hårt skelettet är. Ja. Sen kommer vi även att titta på benmarkörer där man då tittar på hur benet byggs upp, olika ämnen i blodet som man kan mäta. Då kan man se hur aktivt den här benbildningen är. Vi kommer även att ha tester på balans och styrka och allt kommer att utvärderas under en 9 månaders period. Så vi startar i september och så kommer det vara slut i maj 2022. Mm. Och vi är ju som sagt väldigt exalterade över det här. Det är något som vi har jobbat enormt hårt för sedan vi öppnade i Sverige och det är något som är viktigt att befästa det på en ännu djupare medicinsk nivå. Så att, vad skulle du säga, hur mycket jobb är det som har legat bakom att vi står här idag och kan säga att vi sätter igång det här med Karolinska? Ja, väldigt mycket jobb. Vi startade 2018 och kontaktade de här läkarna och vi har jobbat med, liksom försökt övertyga dem om att osteostrong är någonting som är unikt och som kommer att förbättra behandlingsformen för de som är bensköra och de som är i riskgrupp för att utveckla benskörhet. Och sen har vi, när vi väl fick de här 3 läkarna ombord så har vi jobbat enormt många timmar med att sätta upp själva strukturen för studien. Just nu har vi en etikansökan inne som ska godkännas. Och sen har vi då ett antal sjukgymnaster som ska engageras i det här och vi ska göra så massor med mätningar. Så att det, ja, många, många timmar har lagts ner redan. Ja. Nej, men, och så att det är lite det vi vill förmedla också är att som sagt du har ju fått möjlighet att lära dig en del av den vetenskapen som finns och det är det vi lutar oss emot, men det här kommer ta det till en helt ny nivå och kanske, som vi ser, öppna ännu mer dörrar mot samarbete med landsting och andra institutioner här i framtiden, både i Sverige och runt om i Europa. Ja, ja visst. Så när vi lyckas visa att träning med osteostrong har en ytterligare nivå jämfört med vanlig träning, konventionell träning man gör nu, så kommer man kunna inkludera osteostrong i den vanliga behandlingen av både de som är bensköra och de i riskgrupp för att utveckla bensköret. Så ett jättestort steg, såklart. Så att, jag ville att ni skulle få träffa Malin. Det är som sagt en enorm resurs för oss och hela Osteostrong och för dig som kommer vara en framtida samarbetspartner. Så att, Malin kommer vi se mer av. Vi kommer se dig i vår verksamhet. Vi kommer se dig i TV4-soffan och överallt när vi tar det här till en helt ny nivå. Så att, då kliver jag vidare i presentationen här, så tackar vi Malin tills vidare. Tack. Tack. Tack så mycket Malin, och nu förstår ni vilken styrka det är att vi har med oss Malin och vad hon bidrar med dag efter dag när vi då är ute och jobbar mot även den medicinska sjukvården. Nu ska jag kort förklara vad är osteostrongmetoden. Vad är det som är så unikt med det vi gör? Och det här är absolut någonting som du måste komma in och uppleva själv för att förstå. Så jag gör mitt jobb så gott jag kan, men det är upp till dig sen att ta del av det här rent fysiskt för att uppleva det här. Och det handlar om, kort förklarat, vi arbetar endast i din starkaste position där vi jobbar med maximal kraft. Vi är alla överens om att kroppen mår bra av belastning. Kroppen behöver jobba tungt för att kunna förbli stark och kanske bli ännu starkare. Men det som är unikt med oss är att du kan göra det här utan risken. Så att du har fördelarna med den här höga belastningen utan risken att bli skadad. Så det är svettfritt och smärtfritt. Det är en stor
Stor poäng varför så många är medlemmar hos oss. Och det är något som går väldigt, väldigt snabbt. 15 minuter en gång i veckan. Så på bilderna ser vi lite då kort hur ser det ut. Du ser att medlemmarna är inte ombytt mer än i sina vardagskläder. Du blir som sagt inte svettig och du behöver inte se det här som ett träningspass. Utan det du gör är att kort belasta hela kroppen maximalt. Men säkert efter dina egna förutsättningar. Så vi kommer titta på en liten video där vi ser en medlem som går igenom en belastning. Och då vi kommer förstå vilken kraft som kan skapas när du sitter i biodynamisk korrekt position. Du får stöd både av din instruktör men framförallt utan våran då, unika och patentskyddande utrustning. Och då får du möjlighet att verkligen skapa den här så viktiga belastningen på kroppen. Så vi ska titta lite på det. Och vi demonstrerar med en video. Det är en medlem här som då kommer belasta underdelen av kroppen i en av våra 4 maskiner. Och jag kommer prata med er igenom när vi ser det här. Det kommer gå ganska fort. Och jag tror att det kommer förtydliga vad vi pratar om. Så det vi ser här, och vi har då klippt in skärmen som då mäter kraften som skapas. Och då ser vi att här börjar det skapas kraft. Vi ser att fotplattan och ryggplattan rör sig inte. Men vi ser att vinkeln på leden ändras. Det är enormt mycket kraft som skapas. Det är en stark man upp mot 1800 kilo. 1852 kilo skapar den här mannen i kraft genom sina ben. 1800 kilo, nästan 2 ton. Och det här är absolut ingenting som ska avskräcka. Det här är absolut ingenting som alla gör från början och alla behöver göra. Men det vi vill förtydliga här är att på ett säkert sätt så kan du och alla efter sina egna förutsättningar skapa maximal belastning på ett säkert sätt. Och det här som är så unikt, för den här mannen, hur stark han än må vara, skulle aldrig kunna lyfta 1800 kilo med sina ben. Skulle aldrig kunna flytta den vikten. Men kan skapa den kraften för att vi sitter i biodynamisk optimal position. Lugn och ro utan riskfaktorer kan skapa den här belastningen. Och vi är så enormt mycket starkare i vårt starkaste läge mot vart vi är när vi måste röra någonting dynamiskt. Som jag säger, det här är något du måste uppleva själv. Men det är den här nyckeln som gör att vi ser så enormt snabba resultat på den väldigt, väldigt korta insatsen som vi gör hos oss. För att vi skapar en unikt hög belastning som då sätter i fart på benbyggarcellerna, bygger starkare skelett, leder och senor och skapar en helt annan fysisk möjlighet i kroppen. Så att, jag hoppas att det räcker som en invit till att komma och testa och uppleva det här själv. För det är det du måste göra. Kulturen. Jag skulle säga att resultaten som vi ser börjar bli mer och mer evidensbaserade, mer och mer uppenbara, mer och mer självklara att du får resultat hos Osteostrong. Det är något vi är enormt stolta över. Kulturen är det som är en stor del till vår framgång också. Är att det ska vara en av veckans höjdpunkter att komma in till Osteostrong. Så att, jag vill egentligen bara med några glada bilder förmedla att det är något som vi jobbar väldigt aktivt med. Det är en möjlighet att träffa och lära känna medlemmar under en kontinuerlig period, en kontinuerlig kontakt. De kommer in en gång i veckan och som vi säger, det är inte en jobbig upplevelse att komma till Osteostrong, utan du gör en kort effektiv insats. Vi har en väldigt uppmuntrande attityd och vi jobbar tillsammans för att göra det här till en underbar miljö att komma in till helt enkelt. Så att vi, och det, jag skulle säga en av de stora fördelarna är att vi har ett stort spektrum utav medlemmar. Unga, gamla, starka, svaga och alla gör samma sak. Alla möts i den här miljön och ingen känner sig svag eller ingen känner sig uttittad och sånt, utan alla känner sig bekväma och alla är välkomna. Så att det är kulturen som vi är väldigt, väldigt stolta över och som vi är väldigt måna om att bygga vidare på. Så att det, som sagt, glada och starka, det är det vi blir här och vi gör det med en härlig gemenskap. Så, då har vi pratat om en del bitar och nu kommer det till teamet som du har en möjlighet att bli en del av här framöver, och det är någonting som vi självklart väldigt, väldigt viktigt att vi har rätt personer i teamet.
Så att vi tittar först och främst då på Team Sverige, och det är väl med det direkta stödet som du har. Och det är vi, du har träffat mig, du har träffat Jonas, du har träffat Dr. Malin Nilsson. Men vi är ett stort gäng därutöver som är med och driver det här framåt. Med Patrik, David, Anna, Nina, Christer och Sofie. Det är alla olika roller som vi kan gå in och titta på. Men det här teamet har byggts fram under de senaste 2-3 åren. Och alla har en tydlig roll för att då kunna hjälpa både dig och oss framåt här. Så att det här är personer som du kommer träffa under resans gång. Och det finns ett enormt driv bakom det här företaget. Och det är inte bara Sverige, utan det du får möjlighet också är att vara del av ett globalt företag. Ett globalt koncept som växer väldigt snabbt. Och det här tycker jag är något som du ska se som en stor fördel. Det finns både karriärmöjligheter och det finns nätverksmöjligheter runt om i världen med Osteostrong. Så jag tänker att du ska få träffa två av våra, först och främst vår primära partner Tony Robbins. Om du inte känner till vem Tony Robbins är, så tycker jag att det är då har du något fint på menyn och lära dig mer om. Det är en fantastisk man som är väldigt inflytelserik inom både affärsvärlden och jobbar väldigt, väldigt mycket med att utveckla företag och människor. Så att vi kommer att se ett kort meddelande från honom varför han är med i företaget. Och sen har vi även en mentor lite mer tydlig till Osteostrong Sverige, Kevin Harrington. Så att jag vill att du ska känna att det du tar del av också är mer än bara dig själv och ett litet företag som du startar igång och som växer därifrån, utan du är mer i en större rörelse. Och ju bättre vi gör det här tillsammans, desto bättre går det för oss alla. Så att vi tittar på lite meddelanden från dem, och så kommer jag tillbaka och pratar lite mer ekonomi. Hi, I'm Tony Robbins. Listen, I just want to reach out to you there in Sweden and say I want to congratulate you on being a person that's always looking for the cutting edge. For you to be exposed to what we're doing here at Osteostrong, you literally are on the cutting edge of the best technologies to change the human body in the shortest period of time. You know, I've spent my entire life basically finding people who are the best in the world and saying, what is different about them? What do they do differently than other people to transform their relationships or to make the kind of hundreds of millions or billions of dollars? What do they have in common? What do these people that are successful do? What's different about them? And I've spent a lifetime of finding those answers, applying them to change and improve my own life, and then helping millions of other people do the same. So I just wanted to say to you that as you join the Osteostrong here and you've gotten involved in this, you have got yourself exposed to one of the greatest tools that I've ever seen in my life. I'm involved with the company because my wife Sage and I have done this for 5 years. And my wife normally would not exercise consistently with anything, but she's totally addicted. Because with Osteostrong, you're talking about 60 seconds of real exercise in a week. There's 4 machines. It's about 15 minutes of actual exertion. So you got a minute of exercise a week, and yet you keep getting stronger and stronger. So you have an opportunity to do something no one else has done, which is have the right dosage. The minimum amount of exercise, so the maximum amount of growth. You're going to use enormous force, but not put yourself in any form of danger because you're not lifting a 500-pound weight. We're using the power of these computers to monitor and give you this progress. And we're unleashing what will allow you to have strong bones and, more importantly, equally importantly, the kind of fitness, agility, and strength and energy that you really want. Because when the bones are strong, the muscles that attach are stronger, everything comes from what we start here at Osteostrong. So being resourceful is what this is about. And when you come here, we're going to show you how to use the smallest amount of time resource for the biggest change in your body. So anyway, just a little lesson to think about. It's not a problem of getting the resources. It's sometimes a problem of being resourceful and changing your body, changing your mind, changing your emotions, working out like this, just coming in for 7 minutes a week, you know, with a minute worth of exercise and the whole thing. You will not believe the changes once you've done this for about 8 weeks. You will become addicted to it. You will look forward to it. You will feel stronger. You'll feel more alive. So I'm just excited for all of you. So I just want to, you know, make sure that whatever you do today, you get excited about what you're beginning. And I want to just give a shout out to Robert Jonas and his team. They built a great team there in Sweden. And I think you guys are going to find Osteostrong to be life-changing. So just wanted to say hello. Wanted to welcome you. God bless. Live strong. Live with passion. And I hope to see you soon. Hi, I'm Kevin Harrington, an original shark
from the hit TV show Shark Tank, also a pioneer of the global as seen on TV industry. Now, I've sold a lot of products over the years, and I was just amazingly drawn towards this company, OsteoStrong, and I'm here at their Swedish headquarters. And what blew me away, first of all, was the simplicity of the technology and the unique results that you receive by coming through less than a 15-minute session, actually 60 seconds of exertion, and a real problem solver is what's happening inside this facility right here. I just finished a session, and I want to say this is not just a product. This is actually a global movement with amazing passion and leadership from the Swedish team, and it really is changing the human body at its core. And this Swedish team that's leading this charge, they have a tremendous track record already. This is an ideal market right here, and the momentum needs to be captured right now. So if you're an investor and you're thinking about getting into something, this has very strong fundamentals. It has a fantastic upside, and this will impact millions of people and change people's health and bodies on a global basis. So I recommend you get involved with OsteoStrong. It's right here in Sweden, right here at the Swedish headquarters. And I just want to shout out to Robert and Jonas and Malin, Patrick, David, Sophie. Congratulations. Great job. Thank you, Kevin Harrington. Så, tack för de hälsningarna, och jag tycker det är viktigt att veta lite vad det finns för styrka bakom företaget också och i företaget, och framförallt Tony Robbins är en enorm resurs när det kommer till affärsutveckling och marknadsföring, och också det nätverket som finns runt omkring oss. Så att, det är en del som du får ta del av också, och det är något som skapar en global, eller jag ska säga en global kultur kring OsteoStrong som är enormt drivande. Så att om vi tittar lite då direkt på affärsmodellen, så är det några punkter som jag vill att du tar med dig. Och det är att intäkterna kommer primärt från våra medlemmar. Medlemskap, det är det vi säljer. Och en snittintäkt ligger på cirka 1000 kronor. Medlemmarna kommer in till dig bara en gång i veckan, cirka 15 minuter. Så att just det här att du kan lägga kvalificerad tid och ta hand om dina medlemmar, men du behöver inte göra det under en lång tid. Gör att du då kan ha ett högt medlemsantal på en relativt liten lokal. Så att vi brukar prata om att en lokal på cirka 120 kvadratmeter räcker gott och väl för att serva alla de medlemmar som du behöver i en enhet. Då pratar jag om att det kanske ligger 500-600 medlemmar innan det börjar bli så pass fullt att det är dags att kolla på nästa lokal. En viktig poäng här: du behöver inga våtrum, du behöver inga omklädningsrum, du behöver inga duschar. Så att de här delarna är att både då kvadratmetermässigt och ofta kostnadsmässigt så behöver inte lokalkostnaden vara någon större post, vilket är en enorm fördel. Och det här ger oss då, alla de här delarna ger oss möjlighet att ha en högre marginal i den här verksamheten. Och vi är då, som vi kallar det, ett blue ocean, vilket är att vi erbjuder något som ingen annan kan göra. Vi har det här skyddat med patent, vi har det skyddat med exklusivitet. Så att vi kan serva marknaden på ett sätt som ingen annan kan. Och det är en stor fördel då när du driver en verksamhet, såklart. Och sen det kanske allra roligaste är när det kommer då till våra medlemmar. Att vi har en extremt hög kundnöjdhet. Och jag skulle säga att det bottnar väldigt mycket i att det är lätt att nå framgång som medlem hos OsteoStrong. Och om vi pratar lite kort om de olika målgrupperna och kanske den primära målgruppen då. Kvinnor över 50, och för en all del män över 50 också, så är det kanske den delen av livet som du inte alltid ser så enkla framsteg när det kommer till din fysiska kropp. Men det får du väldigt snabbt hos OsteoStrong, och du får det utan de smärtsamma upplevelserna att gå igenom lång träning eller andra poäng. Så att just den här delen är enormt roligt att se. Och en jättefördel såklart för dig som driver en verksamhet att ha nöjda medlemmar. Det är det som gör att ditt medlemsantal växer. Och när vi tittar då på milstolparna för Sverige, så är det ju, vi nämnde det lite innan. Men det kan vara bra att ha med sig och veta att vårt team här har varit belönat 2 år i rad. Vi är väldigt stolta över det när det kommer till både att växa snabbt, att säga, kunna driva en effektiv försäljning, och
den här kulturen som vi pratar om, att skapa den och kunna dela med. Så att det är något som vi ser fram emot att dela med dig och alla här i Sverige, och verkligen skapa en fantastisk kultur kring det här konceptet i Sverige. Och det, att jobba med entreprenörer runt om i Sverige som delar den här målsättningen kommer ju vara en stor del av vår framgång. Kliniska studien. Malin nämnde det. Jag tror att du förstår hur viktigt det här är och hur vilka möjligheter det öppnar för oss alla, och att då hjälpa alla som behöver Osteostrong så snabbt som möjligt. Så att den studien finns på plats och att det kommer öppna diskussioner med landsting och så vidare är ju något jag vill att du ska ta med dig, såklart. Vi har hittat en effektiv metod att kunna sälja medlemskap innan du öppnar. Och det här tycker jag att när du tittar och räknar på det blir en enormt viktig faktor att se. Vad blir det för skillnad om jag har 100, 150, 200 betalande medlemmar innan jag öppnar dörren? Vad blir det för skillnad i ekonomin? Så att det här är något vi brinner för att lära ut vidare. Vi öppnade vårt tredje center i Malmö här för ett knappt år sedan. Och då hade vi 150 betalande medlemmar innan vi ens öppnade dörren. Så att det här är ju ett sätt att nå break-even väldigt, väldigt snabbt. Marknadsföring, digital marknadsföring framför allt, har vi jobbat väldigt mycket med och har ett paketerat är väldigt effektivt. Att vi har en väldigt låg kostnad för intressenter. Och det här är ju allt du kan sätta in när du räknar att det är viktigt att folk hittar till dig, såklart. Och då behöver du kunna marknadsföra. Och sen så jag återigen trycker på de positiva resultaten och testimonials. Det är det som gör det så pass motiverande och roligt att jobba i centret dag efter dag. Men det är också en enorm fördel för dig som har det här som verksamhet, att du behöver inte skapa de här själv. Vi har hundratals resultat och testimonials som vi kan använda i marknadsföringen och som finns tillgängliga. Så att det verkligen, det är på riktigt. Det här har varit i Sverige i snart 3 års tid, och det är enormt många nöjda människor runt om i Sverige som kan vittna om det. Så, jag tänker att jag nöjer mig med den genomgången, och här blir ju frågan till dig egentligen. Vi vill växa. Vi vill växa med rätt personer. Vi vill växa både snabbt och starkt. Så frågan är du den partner vi söker? Då vill vi veta ditt intresse. Så att vi ser fram emot att höra mer från dig och ses i våra lokaler och ses i diskussioner. Och så tar vi oss till en ny nivå tillsammans. Tack så mycket och välkommen återigen.